er de topp tre grejerna du tog med dig från det var ju tre grejer vi skulle ta med oss. Det var mycket så det var liv, lära och leende. Tackar för din fina tid här. Daniel! Yes. Har du beställt mat? Jag har beställt mat. Var är den då? Vi har, vad äter vi? Den uppkäkad, vad ska man säga? Nej, vi kommer snart eller? Eller gör det. Hungriga här. Kristoffer spelar lite spel. Koll. Skoj, skoj, skoj. Hallå, hallå. Jag har glömt ditt namn här, men vad heter Jordi. Du? Jordi. Jag tyckte allt var bra, allt gick bra. Det är väldigt intressant. Sen har vi en annan dundergrav här. Tummen upp på dig. Okej, här har vi fått in en fråga i chatten av Monica. Har ni en fråga på? Jättegärna. Wow. Vad tycker du om maten? Kan du presentera dig snabbt? Jag ger den 04. Okej, okay, hur smakar maten hittills? Smakar gott. Okej, okay, vad tycker du om aktiviteten, föredraget? Jag tycker det är ett bra arrangemang och intressant. Tack så mycket, smaklig måltid. Smaklig måltid, Mattias. Tack så mycket, detsamma. Jag glömde vi skulle inte bli. Vad tror du var det? Gunnar, alltså ser du Gunnar? Här är jag, jag kör SLK-ledamot Edvard Gjelde. Vi är här nu i Norrtälje Åkerögården där vi nyss haft ett läger. Här står jag med viceordförande Ivan Henna. Så vad fick vi lära oss av hans eminens, biskop Anders? Du skulle implementera ditt liv. Vad tycker du om det han sagt? Ja, vi befinner oss här i Norrtälje och det var väldigt trevligt och intressant att ha ett givande lärorik föreläsning av vår biskop och kardinal Anders. För det är ju så Jesus själv visar oss sin nåd och sin kärlek.